Tack för att ni tittar in. Det var ett tag sedan. Jag har precis flyttat in i en ny lägenhet och det första jag gör när jag ska packa upp min stationära dator som jag sitter och redigerar de här videorna med, jag tappar den och den går i bitar. Det går inte att rädda. Så att nu har jag bara min laptop och den behöver sig lilla tid för att processa allt. Så att jag är jakt på en ny dator, men jag tänkte köra igång med att jag ska visa vad jag äter på en hel dag. Ni har sett vad en kroppsbyggare äter, Viktor, och jag tänker nu är det dags att visa vad jag går för. Senaste dagarna när vi inte har haft något i ordning så har det bara blivit beställningsmat och det är pizza, hamburgare och sånt då. Vi börjar med att jag drar och handlar lite på Willys och sen kommer jag tillaga maten ikväll så att allt är klart tills imorgon då. Så jag börjar från imorgon bitti tills imorgon kväll. Inne. Sötpotatisen var slut då, så det är alltid något som fattas. Så vi åker in på ICA och kollar om de har det. Att tillägga då, jag bor en minut ifrån ICA. Jag bor 3 minuter gångväg från Willys, men jag tar bilen när jag ska storhandla. Plus att det regnar och jag är trött. Jag har flyttat en hel vecka, så jag tycker det är okej. Okay. Det är okej, okay, sa jag! Då är jag tillbaka från ICA. De hade sötpotatis. Men alltså lika smala som morötter. Så jag hittade inte dem först. Jag fick fråga efter hjälp. Man blir irriterad på sånt där. För nu kommer man liksom få stå skala i 2 timmar. Jag ska lägga in dem i en sån där kroppot då, så att de blir möra och goa tills imorgon. Lite fond och grejer. Ni kommer få se sen vad jag slänger ihop. Mat för mig ska vara ätbart. Det ska vara lätt att få ner. Därför gör jag grytor som är blöta och saftiga liksom. Så jag ska dra och träna nu. Rehabba mitt lår lite. Så jag vet inte om det syns i ljuset här. Det har kommit fram lite blödningar där. Men jag har nästan full rörlighet nu, så att jag ska börja träna sakta men säkert. Och sen när jag kommer tillbaka så ska jag börja laga mat. Ses. Då är jag tillbaka. Blev lite sent, men i alla fall. Jag ska sätta igång och göra maten som jag dels kommer äta imorgon och för hela veckan. Jag försöker göra matlådor en vecka framåt hela tiden. Så att det underlättar, och för att när du äter samma mat så vänjer du din kropp vid den maten och då kommer du att kunna tillgodogöra den snabbare och bättre. Du får en bättre ämnesomsättning för att du vänjer kroppen vid samma mat helt enkelt. Så att jag kommer plocka fram det jag kommer använda mig av i min kroppbot som kommer stå över natten. Så får ni se vad det består av. Lite snabbt då. Jag brukar köra på det här upplägget mer eller mindre året runt. Jag varierar lite grann, men svenskt nötkött då. Du kan slänga i paprika, morötter, tomater, lite lök för smaken och sen kör jag oxfond
eller köttfond som det heter också, och grönsaksfond, god smak, sötpotatis, en bra kolhydratkälla och ris. Riset kommer jag att koka upp imorgon när själva grytan är färdig, och sen kommer jag att blanda ihop så att det bara är att lasta i matlådor då. Självklart har jag inte det till frukost, det kommer bli lite olika mellanmål och sådär. Men vi snabbspolar och bara hackar i, mosar upp och kör. Som ni ser så börjar det bli ganska fullt. Jag ska få i lite morötter och lök och paprika och tomater och sådär. Men det som inte får plats, som sötpotatisen här, lägger jag bara undan som ni ser. För att sen när den här är klar imorgon och jag har tömt ur den, gjort matlådor, så fortsätter jag bara att lägga i dem och förbereder nästa omgång så att säga. Och så, då var vi klara med att hacka i allt. Det som kan vara svårt här, det är ju att blanda ihop allt när det blir så fullt. Det är en 8 liters crockpot, den största som går att hitta. Och det kan liksom verka omöjligt att få ihop det så här, men när den här har stått på och puttrat ett tag, då
kommer det här sjunka ihop lite när vätskan går ur köttet och grönsakerna. Men man kan också röra om lite nu som då under koktiden då. Jag brukar sätta den på 10 timmar medelhög värme då. Fördelen med crockpot är att maten kokas under en lägre värme som gör att mineralerna i maten bibehålls bättre. Och du kan ju liksom stoppa vad du vill i en sån här egentligen. Att tänka på, som jag som har lagt i lök, är att lök är gasbildande. Så för er som har känsliga magar och vill äta stora portioner, som jag gör ofta, ha inte i lök. Jag vill ha i lite för smaken och för att min mage verkar klara det mesta. Och som sagt, jag har ju vant mig att äta samma mat mer eller mindre hela tiden då. Så för mig är det inga problem. Nu när vi ska krydda då så använder jag peppar. Det är som sagt rätt många liter så man behöver inte vara blyg. Lagom så. Salt. Brukar använda Himalaya eller Celtic salt, men jag hade inte det hemma nu. Så salta lite. Oxfond. Kör lite efter känsla. Fan, det var inte öppen. Lite efter känsla. Beroende på hur starkt, hur mycket man vill att det ska smaka. Lite lagom så. En sån här brukar räcka till 2-3 såna här grytor då. Sen kör jag även grönsaksfond då. Så, lite för stora fingrar. Lite lagom. Och avsluta med vatten. Ungefär 7 deciliter har jag i den här. Det blir väldigt mycket vätska ändå, som sagt. För det är grönsaker i och så. Men jag häller i det här för jag vill att det ska vara blött. Det ska vara enkelt att äta. Jag hatar torr mat då. Då är maten här i. Ser jättebra ut. Man just det. Väljer hur varmt det ska vara. Jag tar på high där då. Tid. Jag kör på 9 timmar den här gången. Och start. Jag har stått här ungefär 1,5-2 timmar från att jag började laga maten. Så för er som inte har fattat att det är snabbspolat så är det dags att söka hjälp. Jag har lyssnat på Metallica, kollat lite telefon, bläddrat så jag hade kunnat göra det här lite fortare om jag ville. Men i alla fall, för att spara tid så är det här jättesmart. För er som jobbar heltid, satsar på att träna och tävla och försöker spara in. Ska man hinna med allt så ska man ju försöka vinna tid på just matlagningen. Så 1,5-2 timmar är inte så farligt för att få mat till 4-5 dagar. Det här är inte till en hel vecka för att jag slänger in andra mellanmål som gröt, kosttillskott, shakar och sånt där. Nu kommer jag alltså vakna till nylagad matdoft och för mig funkar det som en aptithöjare. Man blir sugen på käk, man blir sugen på frukost. Jag kommer gå upp runt 6 morgon bitti. Jag
försöka i alla fall mellan 6 och 8. Jag har ärenden att sköta imorgon lite på stan och sådär, så att vi ses på min frukost, och det kommer ju inte bli det jag har tillagat nu. Det får ni se imorgon. God morgon. Klockan är cirka 8. Man kommer ju aldrig upp när man har tänkt sig. Jag hade klockan istället på 7, men snosade en stund. Dags för frukost. Jag har ställt fram ägg och bacon. Slänger i hela paketet, det är 125 gram. Och sen tänkte jag göra en omelett på 8 ägg och lite grädde. Och här ser ni kroppbotten, den är snart klar. Den har stått och puttrat på hela natten och det ser riktigt bra ut och luktar jättegott. Slänga i sig det här, och till det så tar jag D-vitamin, zink, magnesium, B-vitamin, och till mitt vatten som jag dricker till slänger vätskeersättning och C-vitamin. Man tränar mycket, man svettas en hel del, så man vill hålla sig hydrerad så gott det går, och ibland slarvar man med att dricka vatten. Med det sagt så är det bara att gå i. Jag har fått av mig för att efteråt så brukar jag duscha. Kör vi. Jag blev inte riktigt mätt på det här. Brukar vara lagom. Ibland har jag även i 10 ägg. Men blir jag inte mätt så kan jag slänga i typ 3-4 riskakor. Det är sådana med popcorn smak. Jättegott. Tappa tråden såklart. Just det, jag får frågor om jag kan hjälpa till med kost och träning. Träning, ja, absolut. Jag skriver ett program. Men det där med kost är lite mer komplext tycker jag. Det är inget jag känner mig bekväm med att hjälpa andra med. Man behöver inte göra raketforskning av det om du tävlar i kraftsporter. Det är annat om du kör bodybuilding och måste börja skala av fett och sådär. Men
I kraftsporter så behöver man inte göra det till en raketforskning. Är du inte tillräckligt stark eller om du inte återhämtar dig fort nog fast du får din sömn och så, så är det ganska självklart att du måste äta mer. Sen får du ta reda på vad som är bra att äta och vad din kropp kan hantera på ett bra sätt. Som jag var inne på, att du lär den att ta hand om samma mat hela tiden. Det kan vissa tycka vara tråkigt, men så är det. Sen finns det möjligheter att kunna ta reda på om det fattas något i kroppen. Alltså någon mineral, om det är brist på någon vitamin eller så. Då. Så och det gör man genom blodprover. Då. Så att om du inte vet om det är något du går miste om, så ta ett blodprov och få det kollat. Nu ska jag bara avsluta de här och sen ska jag ta en tripp till biblioteket. För att jag pluggar och nu har jag börjat en ny kurs med funktionsnedsättningar. Så att jag kommer sitta och plugga ett par timmar sen och äta ett nytt mål. Tänkte glömma innan jag drar, så sätter jag på riskokaren då, så att jag har till grytan så att jag kan göra matlådor. Nästa mål blir ju av det här, så att det är uppskattat om det är färdigt. Jag har faktiskt två stycken sådana slow cookers och två stycken riskokare, så det händer att jag gör att jag fyller båda så att jag kan göra ännu mer matlådor. Mål nummer två. Det har gått 2 timmar, klockan är lite efter 10. Det här är en rejäl tallrik som ni ser, ingen vanlig. Det här är liksom shaker i förhållande då. Uppskattningsvis ungefär 100-200 gram ris då, kokt. Och här är den här fina grytan då. Så ungefär då. Då är det bara att avnjutas. Yes, jag är inne på en buffé. Klockan är 11:15 ungefär. Och det har gått lite över en timme sedan jag åt sist. Det kan bli så här när man rör på sig och går promenader att sätta igång systemet och man blir ännu hungrigare. Så att det här var inte planerat, men jag tänkte käka på portionen buffé. Jag ska se vad som finns, men
häng med. Jag är tillbaka från buffén. Jag vet inte om det syntes att jag fick spotta ut typ sista biten där innan jag hade gjort ätit klart. Och det är för att polaren som satt framför mig, jag tror fisken som han tog var rutten något. Det vände liksom nästan upp och han fick spotta ut. Och när jag såg det, och jag är ganska känslig för det där, så vände det sig för mig också, så att det här kan påverka resten av dagen för mig, för jag har bara i jag har bara i huvudet framför mig hur han liksom nästan hulkar och spyr ut det här. Så men jag som sagt, jag har fått i mig tre måltider nu, tre stora måltider på ganska kort tid, så att jag klarar mig i ett par timmar till, tror jag. Så vi får se vad nästa mål blir, om det blir gröt eller gryta eller om man hittar på något annat. Nu i alla fall så ska jag göra klart matlådorna som jag glömde göra förut. Riset tog slut. Jag tror jag nämnde tidigare att jag behöver en större riskokare. Så det jag gör nu är att jag sätter på nytt ris och fortsätter fördela mer matlådor. Och sen kommer jag förmodligen någon gång under dagen lägga i en ny omgång med kött och sötpotatisen som blev över från igår. Och fortsätta sådär, så att jag har mat en vecka framåt ungefär. Så nu blir det mer ris, det tänker jag inte filma dock, och så ses vi nästa måltid. Då så, efter en liten tupplur så är jag tillbaka. Det har nu gått tre timmar, tror jag, klockan är tre, och där känner jag kunna lite trots den enkla händelsen på buffén. Nu har jag bestämt mig för att käka gröt, och den brukar jag göra i mikron då. Det går fortast och är smidigast. Och jag brukar bara hälla i på känsla faktiskt. Så nu får vi se hur många deciliter gröt det blir. Egentligen för att få i mer kalorier och smak. Så därför är min gröt ganska vattnig. Och det är just för att jag ska kunna blanda i det här pulvret då.
Och som jag sa innan, jag hatar när det är torrt. Så det ska vara lätt att få ner allt. Jag räknar inte kalorier. Men jag ska försöka få en översikt i slutet av videon på vad allt hamnar på. Men oavsett om det är 5000, om det är 6000, 7000 så spelar ingen roll. Man ska ändå äta sig mätt och om det är skitmat eller nyttig mat, de man väljer att fylla kalorierna med så gjort det själv. Jag försöker hålla det så bra som möjligt. Själva blandningsprocessen här kan ju vara lite trälig, men efter att man har vispat ett tag så löser det sig. Jag saltar min mat överlag ganska mycket så att man får tryck. Och ibland har jag lite mjölk också som jag ska ha nu då. Jag varierar med att ha i, jag kan slänga i frysta bär innan jag mikrar gröten. Jag brukar som sagt göra olika från gång till gång för att inte tröttna på det alldeles för mycket. Det kan vara ett bra tips. Och om jag har svårt att gå upp i vikt, vilket faktiskt jag har. Jag har alltid haft en hög ämnesomsättning. Så jag har kunnat äta mycket utan att röra på mig speciellt mycket. Men om ni har svårt att gå upp i vikt och känner att ni inte kan höja intaget av mat, så funkar det med korta promenader på 10-15 minuter efter varje måltid. För att det får till exempel tarmarna att röra på sig så att man kan gå på toaletten efter en sån promenad och göra tvåan. Då börjar det kännas att man inte är lika mätt hela tiden. Och då får man i sig mer mat. Och det behövs om man ska gå upp i vikt och bli starkare. Om det är så att ni har stagnerat och kört fast liksom. Små korta promenader som sagt. Eller att man delar upp sina träningspass. Jag som har en minut att gå till mitt gym brukar liksom ta så här mikropass. Man kör armar i 20 minuter. Sen kan man komma hit och ta det lugnt ett tag. Sen går man ner igen och kör ben i en halvtimme samma dag då. Och det höjer ju ämnesomsättning och sinnessjukt. Om ni inte har provat det, om ni inte tror mig, så testa. Nu ska jag sätta på lite musik och få in mig det här. Och klipper in något annat medan jag snabbspolar. Inte så farligt som jag trodde. Jag tror 4 deciliter är ganska mycket. Jag tror inte folk brukar äta det, i alla fall inga fitnessmänniskor så. Jag tror det är något sånt här brukar äta, kanske mer ibland. Jag brukar som sagt bara hälla från påsen på känslan. Sen brukar jag kanske ha kokta ägg till. Om jag har det här till frukost till exempel. För att få in protein och fett. Klockan är 4:30. Jag skulle gissa på att nästa mål blir runt 6 tiden. Blir förmodligen av en av matlådorna och sen kanske jag
pepprar på med något extra. Vi får se hur jag känner. Vi ses nästa mål. Jo, förresten. Glöm inte att ge den här videon en tumme upp. Och följ gärna min kanal. Tack!